Jag står hon bakom bilen. Det är 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V64:ans tredje avdelning. Invändigt nummer ett, Monami McKay. Längre ut kommer tre Emotion Boss Höve och fem Moons Madeira. Nummer tre Emotion Boss Höve till ledningen med fem Moons Madeira på utsidan som fortsätter i andra spår. Där bakom följer på innerspår ett Monami McKay. Längre ner 11 Bianca Am. Då är det galopp för fem Moons Madeira. I klar ledning ur den första svängen då. Andrans favoriten tre Emotion Boss Höve. Som kommer och passerar 500 meter, gör det på kilometertiden 09,7. Markförluster för 9, Lovely Maze. Även för nummer 6, Piccadilly Karchan. Då har det varit ledarskifte där framme. 2 Science Brodda tagit över kommandot från nummer 3, Motion Boss Höve. Framåt först i andra spår nu, favoriten 4 Nancy America som kommer att få ta över ledningen när vi närmar oss 1000 meters passeringen. Nu leder 4 Nancy America, kommer här och varvar på kilometertiden 13,4. Tittar vi längre ner i fältet så har vi först i andra spår en bit ner nummer 12 My Symphony, har bakom sig andra utvändigt 10 Berlinetta, tredje utvändigt där återkommer 5 Moons Madeira. På innerspår näst sist nummer 8, Steady Brodda, sist i andra spår. Nu nummer 7, Escapade, och allra sist i fältet där återkommer 9, Lovely Maze. Strax ut på den sista bortre långsidan i ledningen 4, Nancy America. Först i andra spår, 12, My Symphony. Då attackerar nummer 7, Escapade, via tredje spår. 1500 meter på 15,4. I rygg på ledaren 2, Science Brodda. Det är 4 Nancy America favoriten som leder när vi har dem i slutsvängen. Har snett utvändigt 12 My Symphony fortsatt i tredje spår nummer 7 Escapade. 4 Nancy America där framme är nu mitt i slutsvängen av 350 meter kvar till mål. Fortsatt gott gående i tredje spår nummer 7 Escapade där bakom 5 Moons Madeira. I vida spår 11 Bianca Am, men det är 4 Nancy America som leder, mindre än 200 meter kvar. Och det ser helt klart ut för Flemming Jensen, han bara glider ifrån de övriga den sista biten, han kommer att vinna överlägset till slut bakom 4 Nancy America. Diskvalificerad nummer 11, Bianca Am. Resultat lopp 6 V64-3, V41 Nordic Wellness-loppet, Svensk Transportsjungelserie.
är segrade nummer 4 Nancy America och Flemming Jensen. Tvåa blev nummer 7 Escapade, Kristoffer Eriksson. Trea blev 3 Motion Bossöve, Peter Untersteiner. Ordningsföljd 4-7-3. Segrande Nancy America är uppfödd av Lulsim Colgini tillsammans med Bedri Colgini och B. Hallberg. Ägd av Ved och Trav i Gustavs AB, tränad och körd av Flemming Jensen. Elsa kretsen kring Nancy America, välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Och Nancy America, hur bra var hon idag? Nej, hon håller ett högt nivå och man märker kanske att hon behöver loppet, men hon kändes fin hela vägen, det må jag säga. Du brukar ju sitta still sista biten, men satt du inte stilla, vad blir det? Du satt otroligt still. Ja, det kändes riktigt bra ner i sista kurv och Lars böt på henne en gång och så var hon, så visste hon vad det gällde och så gjorde hon resten av jobbet själv. Nu är det bara en seger till som krävs för liksom ett staket, 5 raka ettor. Storchampionatskval, ja eller nej? Nej, vi har väl egentligen valt att liksom matcha henne igenom klassen kan man säga och gå ut i storchampionatskval med en häst som har startat 4 gånger. Det känns inte bra för mig och jag tycker att vi kommer längre med att matcha lite i klassen och kanske när vi närmar oss de 200 går ut i Ristutten. Jag tror det är bättre. Stort grattis. Tack. Vi har en ägare här bak. Vill inte du vinna storchampionatet? Ja, men inte i år kanske. Hur imponerad var du vid din häst idag? Ja, det är väldigt imponerad faktiskt. Vad tycker du hon utstrålar? Vad är hon har? Ja, hon har väl allt. Det tycker jag. Blir man nervös längre när man har en häst som bara vinner och vinner och vinner och vinner och vinner och vinner och vinner? Nej, det blir jag inte. Nervös blir jag inte, men blir tagen efter en sån här prestation. Det blir jag. På vilket sätt blir man tagen? Ja, men det är... Man räknar inte med att det ska gå framåt hela tiden som det har gjort. Så kan man säga. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Och vi tackar Nancy America för uppvisningen. 4:e raka segern. Och nu över 100 000 kronor intjänat. Det är Ved och Trav i Gustavs AB som äger hästen. Och det här kan vara något alldeles extra. Nancy America, Flemming Jensen vinner Nordic Wellness-loppet. Has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? Singlefliring lopp 6 V64-3 V4-1 Nordic Wellness-loppet. Svensk Travsports Ungerserie. Här kommer nummer 4 Nancy America, tränad och körd av Flemming Jensen. To get lucky, we're up all night to get lucky, we're up all night.